Ja, jag tänkte i vilket fall prata om mätning i både webben och digitala kampanjer generellt. Men det tänker jag Facebook, Twitter, kampanjsajter, annan kampanjwebb och allt sånt. För webben har de här otroliga möjligheterna att vi kan mäta och spåra precis allt vad man gör. Det finns egentligen inga begränsningar. Jämför med en dagstidning och en tryckannons eller en annan lik gammaldags, om man får kalla det så, annonsering, traditionell annonsering i alla fall, går inte att mäta på samma sätt. Hur många såg den här dagstidningsannonsen kan man ju fundera och filosofera över, men vi vet inte. På nätet kan vi direkt se hur många såg den här annonsen, hur många klickade sig vidare och så vidare. Och det är det här vi ska gå igenom under de nästkommande knappa 40 minuterna. Vem är jag? Det är jag. Erik Bernskjöld heter jag, jobbar som webbstrateg, driver mitt eget företag, en webbyrå. Jobbar med kunder i Sverige, globalt, bygger bättre webbplatser, precis som så många andra. Finns på Twitter och Facebook överallt. Jag har ett unikt namn, så det är lätt att hitta mig. Jag brukar säga bara googla, det finns inte så många mer i Sverige. Erik Bernskjöld på Twitter, om ni vill följa mig i det här. Driver som sagt de här två företagen, Bernskjöld Media med strategi och Excel Studio som är webbyrå som är inriktad på WordPress-lösningen. Där har vi länk. Jag kommer lägga upp den här presentationen och länka till videon även på den bloggen där. Liten kort agenda för vad vi ska gå igenom. Först vad 17 är mätning och analys och statistik. Varför ska man göra det, vilket också är viktigt. Vad har vi för olika verktyg för att göra det här? De flesta kanske vet om Google Analytics och vet vad det är. Sen lite om beteendeanalys, varför vi gör det här. Målspårning som är ett väldigt praktiskt sätt. Och praktiskt, hur gör man på en sajt? Lite sen om sociala medier. Hur gör vi där? Hur tänker vi så? Och sen beslutsmöjligheter. Vad innebär det här? Vad innebär det att vi har gjort den här mätningen? Vad kan vi ta för beslut? Både som företagare och som webbplatsägare. När med allt detta med oss. Så vi börjar liksom från början. Vad är det här med webbanalys? För de flesta är det, jag har Google Analytics installerat på min sajt. Jag vet att det finns, jag la in en kod. Jag går in en gång då och ser en fin graf. Så här många besökare har jag. Jippi! Jag är glad. Men det är mycket djupare. Det finns ett helt akademisk disciplin som heter statistik. Statistik är komplext och det finns mycket att tänka på och det finns väldigt mycket med det här. Om man så att säga kör Wikipedia på webbanalys så får man många nyckelord och man får många fler än vad man kanske tänker på. Det är mer än bara så här många besökare hade jag idag. Det är djupare. Vi kan använda så många olika verktyg, inte bara besökare, utan hur lång tid stannar folk? Vad är prestandan? Hur lång tid laddas? Allt sånt här är en del av våra analysverktyg som vi kan använda för att förstå folk. Så varför väljer vi då att analysera? Varför ska vi göra det överhuvudtaget? Jo, den första och kanske bästa anledningen är att övningen färdighet. Genom att öva, eller i det här fallet förstå vad som händer, så kan vi bli bättre och bättre och bättre. Om vi tar den här dagstidningsannonsen som ett exempel, så när vi vet hur den funkar och hur det blev, vad resultatet blev av det här, så kan vi lära oss någonting och säga att nej, men vi trodde att det skulle bli så här bra, men det blev inte riktigt så, eller det blev precis så bra som vi trodde, eller men vi lär oss vad det faktiska utfallet var, vad vi försökte göra. Och genom det så kan vi ju förstå användaren, webbplatsbesökaren på ett bättre sätt än vad vi kunde innan. Och det är viktigt. Man frågar sig ibland, okej, nu har jag gjort det här. Och så sitter man och filosoferar och försöker utvärdera sig själv och fundera på vad kunde jag ha gjort bättre? Och man landar oftast i någon slags flummig diskussion med sig själv eller sina kollegor om att jo, men det här kanske hade kunnat funka. Fördelen med det här, och med webben och mätning, det är att vi behöver inte fundera, det här kanske hade kunnat funka. Vi vet direkt att det här hade funkat. Vi kan säga, så här blev det.
och dra direkta slutsatser på fakta istället för på en magkänsla. Men det är inte säkert att magkänslan alltid är fel, men det blir mer konkret. Och i någon mån, hur många här driver ett eget företag? Mer än hälften. Vad som är bra för kunden är bra för oss själva. Det är så enkelt. När vi gör bra jobb så får vi fler kunder. Så att vilket perspektiv man än har på det här, antingen som yrkesstolthet, naturligtvis vill vi göra så bra jobb som möjligt för våra kunder. Vi vill att våra webbplatser ska vara så bra som möjligt, våra digitala kampanjer, vad vi än gör. Men det kommer att slå tillbaka. Så har man företagarhatten på sig, eller vd-hatten, så kan man ändå se att det här är nödvändigt och nyttigt. För blir vi bättre, levererar vi bättre, det slår tillbaka. Det går runt. Så frågan är då, hur gör vi rent praktiskt? Hur kan man implementera det här i sitt arbetsflöte och ha ett verktyg? Vem känner inte till Google Analytics? Hur många har ett Google Analytics-konto? Det var väl i princip alla. Hur många är inne där en gång i veckan? Hur många är inne där en gång i månaden i alla fall? Det är roligt att det var andra händer som var inne en gång i månaden minst som en gång i veckan. Men ja, hur många stannar på första sidan? Bara ser den här fina kurvan över det här är så många besökare jag har haft. Det är för sig glädjande. Det går så djupt. Jag vet inte om ni har utforskat varje liten del som finns i den här menyn. För Google Analytics är riktigt, riktigt djupt. Det finns så många aspekter. Vi ska gå igenom några. Men demografi har de lagt in nu. Intressen, vi kan se var folk kommer ifrån. Vi kan se vart folk går. Vi kan se precis hur de går på vår sida. Vi kan se så många olika aspekter. Och det här bidrar till ett förståelse för ett beteende. För när vi pratar marknadsföring så pratar vi att vi försöker förstå hur en människa fungerar. Och någon mån försöker exploatera det här. Vi försöker sätta oss in i hur en annan människa funkar. Och därmed kunna utnyttja, hitta någonting som gör att där kan vi gå in i hjärnan. Det låter hemskt, men det är ju sant. Och säga att då gör vi på det sättet. Det här är ett ultimat sätt att lära sig att förstå hur funkar en besökare på vår sajt. Hur går den? Och då kan vi, när vi vet det, hoppa in på relevanta, viktiga ställen och ändra och förbättra och justera så att den här besöken blir ännu mer paid och uppfyller de mål som vi har eller de önskningar som vi har. För att kunna analysera från första början så behöver vi förstå ett antal centrala men mycket grundläggande begrepp i Google Analytics. Och sen oavsett vilken av alla dessa menyalternativ vi går in i så förekommer de här hela tiden. Vi börjar från början. Kanske det absolut lättaste. Hits mot unika besökare. Visitors mot unique visitors. Eller page views mot detsamma. Skillnaden är väldigt enkel. Men det är en viktig distinktion. De flesta tänker hits eller visitors. Det är varje gång någon går in på din site, check. Jag går in på morgonen, check. Jag går in på lunch, check. Jag går in på eftermiddag, check. Tre besök. Logiskt. En unik besökare, det är när man har försökt plocka bort. Du är intresserad av hur många exponerades för ditt innehåll överhuvudtaget. Det vill säga de där tre besöken samma dag, de är inte relevanta för det var jag alla tre gånger. Det var jag, check. Bara en gång. De flesta lämnar det här och tänker att det är bara unika som är intressant. Det är inte intressant hur många besökare man har. Men det kan det ju faktiskt vara. Därför att tittar man på dem tillsammans och jämför unika mot besökarna så ser man i någon mån hur många som kommer åter flera gånger under samma dag. Och det kan ju vara väldigt intressant att veta. Har man mycket återkommande besökare, och det här kan man naturligtvis köra mot massa andra statistik som finns, men har man många återkommande besökare så är ju det antagligen. Och det kommer finnas brasklappar till alla sådana här det är-uttryck som jag säger. Men då är det antagligen så att du har ett innehåll som folk vill läsa. Eller du är en sån sida som uppdateras så pass ofta, flera gånger per dag. Lägger du ut ett nytt inlägg som folk ska läsa, om vi tar en blogg,
fem gånger om dagen, så bör du rimligtvis ha en rätt hög andel besökare, fler än unika besökare, om folk går in och läser ditt innehåll flera gånger per dag, samma person. Så att det är intressant även att titta på skillnaden mellan besökare och unika och jämföra. För man kan faktiskt dra en slutsats på beteende hos folk där också. Sen har vi en definitionsmässigt här. En som heter bounce rate. Jag har tagit den här definitionen från Google Analytics själva. Och bounce rate is the percentage of single page visits, i.e. visits in which the person left your site from the entrance page without interacting with the page. Det vill säga, personen kommer till en sida, läser den sidan, det vet vi egentligen inte, men är på den sidan. Hoppar iväg direkt. Definitionen av en bounce. De studsar på din sida. Och då argumenterar många att det är dåligt att ha en hög bounce rate. Då ställer jag motfrågan, behöver det vara så? Kan vi säga någonting bara genom att titta på det här? Svaret är förstås nej. Okej, vi vet att det tyder på att någon inte går vidare på sajten. Men varför är det så? Förklaras det av någonting? Kan det vara så att personen egentligen är nöjd? Du har skrivit en artikel, ett inlägg, personen har läst det här. Och är nöjd. Vill inte gå vidare. Men kanske återkommer senare. Det vet vi inte. Vi vet inte vad som händer där, men vi vet bara att personen studsar den. Först när vi jämför det här med vad vi har för typ av sajt så vet vi om det här är bra eller dåligt. Har vi en e-handelssajt och vi har 80% bounce rate, så kanske man ska börja fundera på liksom, det var ju ingen som köpte då i princip. Då är det 20% som överhuvudtaget går vidare till någonting, och det kan man ju kanske anse dåligt redan där. Men man måste sätta det här i relation till någonting. Och vi kan inte ens säga här om någon läste innehållet. Därför att vi vet bara att personen studsade. Har du en lång artikel och hög bounce rate, så säger ändå ingenting om personen läste innehållet eller inte. Så det här måste kopplas ihop. Ja. Ja, man kan ju kolla vilken källa. Alltså om man har väldigt hög bounce rate när man kommer från mobiltelefoner jämfört med om man kommer från PC. Det kanske säger oss någonting. Det börjar säga mer, och vi kommer dit. Ja. Hade de inte tid där för? Tid, de... På bounce-raten. Hur länge de stannade innan de gick? Ja. De kör nu mer på den. Ja. Men vi kommer och kopplar ihop det också. Ja, vi kan kombinera det med att se hur många... Vi kommer dit. Vi är lite före filmen, som man kan säga. Och det är bra. Det är för sig väldigt bra. För då har ni fattat det där. En annan viktig är sidor per besök. Okej, hur många sidor går en användare på vår sajt innan den här bestämmer sig för att sluta? Och vad säger det här då? Jo, det kan ju säga något om hur lätt navigerad sajten är. Hur lätt det är att hitta var man ska gå vidare. Behöver inte säga någonting om det. Men antagligen gör det. Det finns många möjliga andra tolkningssätt på lågt antal sidor per besök än att de inte hittar vad de ska. Det kan också vara så att det inte är innehåll som är relevant, eller man gör så att säga falsk reklam för vad man förväntar sig och så vidare. Och sen har vi det här med besökslängd. Det är den sista av de så att säga centrala som återkommer i alla vyer. Det här säger inte heller så mycket i sig självt. Det är lite som all statistik. En del av statistiken säger ingenting innan man har kört ihop det. Besökslängden säger någonting i princip om hur mycket folk läser. Har du en lång artikel, har du en blogg och folk stannar väldigt kort tid på din sajt, då kan vi ju börja utgå från att de inte läser. Och det kan vara rimligt. Men det säger ändå ingenting om hur välstrukturerad sajten är. Det säger kanske lite, vi kanske kan ana, men det ger inga definitiva, konkreta svar. Får jag bara fråga om besökslängden där? Alltså, hur räknas den ut? Är det fokus på fönstret liksom, eller om jag har öppnat en ny tab och sånt där? Jag funderar på själv. Jag vet faktiskt inte exakt hur de... Lite Google och de som sitter då. Ja, precis. Precis, som sitter där och tajmar. Jag kan ibland tycka på vissa sajter att det är ganska lång besökslängd, jag fattar inte, och då undrar jag lite om den... Ja, men vi har inte stängt tabben. Antagligen. Ja, nej, det kan de ju aldrig veta. Antagligen, och då spekulerar jag.
så använder de väl något slags, jag antar, att den här datan över hur länge folk stannar på en sajt, om du slår ut det på alla besökare, så är den antagligen rätt så, om man säger, normalfördelad. Du har dina extremer och du har den stora massan som hamnar i mitten. Jag antar att de plockar bort extremerna och fokuserar på den stora mellandelen. Om de gör det så borde de få ett rätt så bra snitt för hur folk som inte glömmer den uppe och folk som bara råkar klicka in. Filtrera bort dem och fokusera på de som faktiskt besöker. Jag skulle gissa att de gör något slags åt det hållet. Men, och det som ni redan har varit inne på, är vi måste bygga oss en helhetsbild. Och den här helhetsbilden, fylla i den blanka bilden, måste vi göra med alla de här verktygen. Vi kan inte bara göra det med en sak. Vi måste kombinera besökslängden, sidor per besök, bounce rate, hur många besökare vi har och alla de här delmätningarna till att få en slags helhetsbild, en viktig bild som där och först då säger någonting om besökaren. För det är nu det blir intressant. När vi vet att ja, men personen besöker i snitt 3 sidor per besök, de stannar 2 minuter, 50% hoppar av efter första, och vi vet dessutom att det här är en blogg med långa artiklar. Nu kan vi börja säga någonting. Vi måste dock veta alla de här delarna för att med relativt hög säkerhet kunna uttala oss om och säga någonting. Hade man pratat statistik så hade man kanske gärna sagt att det här inte är statistiskt signifikant. Och det är också en viktig sak att ha med sig. Det här är data. Har du 5 besökare på din sajt så kanske du inte ens har rätt att uttala dig ens med allt det här med någon större säkerhet om vad dina besökare gör. Därför att sett relativt till hur många så är det för liten mängd data för att man ska kunna uttala sig. Det krävs en del folk för att man ska kunna säga att så här funkar folk i största allmänhet. För vad vi gör är egentligen att försöka skapa oss någon slags representativt urval av att våra sajtbesökare fungerar på precis samma sätt som alla andra som aldrig någonsin har besökt vår sajt, det vill säga resten av världen. Och oavsett hur, liksom, har vi 100 besökare på dagen så är det fortfarande rätt få jämfört med hela världen. Men det är ändå relevant för oss att säga någonting om hur vår sajt funkar, såklart. Men man måste ändå upp i alla fall några besökare per dag innan man kan börja med säkerhet uttala sig om att det man gör inte påverkas av slumpen. Om vi går vidare i verktygen som man kan använda sig, så är kanske det viktigaste och det mest unika för nätet, det är att man kan spåra var folk kommer ifrån. Och det här blir intressant inte bara att vilken webbplats man kommer ifrån, utan även att man kan se från vilket medium. Man kan se om en person kommer från Twitter eller Facebook eller Pinterest, eller LinkedIn, eller Aftonbladet, eller GP, eller så vidare. Eller en annan sajt. Det här gör att man med de grundläggande begreppen som vi hade innan kan veta och vi kan se hur beter sig en besökare som kom från den kanalen. Och det blir viktigt, ett ögonblick bara. Det blir väldigt viktigt för det gör att vi kan utvärdera hur den här kanalen funkar och hur vår aktivitet i den här kanalen funkar. Det blir extra viktigt i sociala medier, och dit kommer vi igen lite senare, just hur den här besökaren funkar. Var ska vi lägga vårt fokus? För det är inte säkert att de funkar på samma sätt. Finns det ett svenskt ord för referrals? Så. Ja, det är källan. Trafikkällan. Så var det. Ja, jättebra. Tack. Ursäkta Erik, vi har lokalen här på. Jaha, du har bokat en 20 minuters session, det var ju lite dumt. Finns det en chans att du kan ta den som skulle vara här? Som är vilken? Var är de nu? Ordeland. För de är ju 20 som kommer ut. Ja. Det var ju intressant. Nice. Ah, ja. Vi är precis. Vi kör på. Det är en knytkonferens. Det är en precis. Det blir som det blir. Men med de här återkommande, där har vi verkligen en unik sak på nätet. För att traditionellt kan vi bara spåra och säga någonting om oss själva. Här kan vi börja säga någonting om andra. Vi kan utnyttja, vi vet lite om någon annan som någon annan egentligen inte ger oss. Vi bör ju säga någonting om hur Aftonbladets besökare är genom att vi vet hur de är på vår sajt. Vilket är rätt så spännande i längden. Det är inte många andra som kan uttala sig om någon annan som man inte har tillgång till.
bara genom det man får reda på själv. Och sen har vi massa andra intressanta saker. Det här är både ur ett svenskt perspektiv och globalt perspektiv väldigt intressant. För vi kan se varifrån folk kommer. Och för er som var i min workshop igår så pratade jag en del om globalisering och kultur. Och det här är ju en direkt sätt att säga lite om ett lands kultur. För en besökare i Tyskland beter sig inte likadant som en besökare i Storbritannien och USA eller Kina. Till och med så, vi kan gå ner på en regional svensk nivå och säga att en besökare i Göteborg, en besökare i Jönköping, en besökare i Kiruna, en besökare i Stockholm, Malmö beter sig kanske lite olika. De här marknaderna kan se annorlunda ut. Beroende på vad vi har för sajt, om vi har en blogg, kanske inte lika mycket. Har vi en e-handel så kan det här bli viktigt. Vi kan alltså se, ja men en besökare från Stockholm stannar i snitt extra länge på vår sajt jämfört med en besökare från Kiruna. Vad säger det oss? Jag säljer vid matkassar i Stockholm, så säger det antagligen att den i Kiruna hittar inte vad den ville ha, och inte konstigt. Men när vi kör ihop det här med geografi så kan vi nästan säga att vi kan lägga lite extra krut på det stället. Vilket också är intressant, för då tar vi beslut grundat på data. En riktigt spännande sak som de har börjat med absolut det senaste här, det är demografi. Geografi är i och för sig en del av demografibegreppet, men det här är ålder och kön. Det här är alltså information om oss som besökare. Vi kan se hur många män och kvinnor som besöker vår sajt. Vilka åldersgrupper de har. Och då ställer de frågan, hur vet Google hur gammal jag är och vilket kön jag har? Google Plus. Hur många av oss har inte ett Google-konto? Om än för att vara inne på YouTube. Nu vet Google. Google vet vem du är. Nu är det här fortfarande rätt så anonymt och du kan fortfarande säga nej, spåra inte detta. Då kan man ställa sig frågan, okej, om många säger nej, spåra inte detta, hur relevant blir den här datan då? För den är inte komplett. Och det kommer väl vara det stora problemet. Den är inte fullständig. Alla kommer inte tillåta att vi spårar det här. Men tillräckligt många kommer så att vi kan få en fingervisning. Och då kan vi säga, hur beter sig män mot kvinnor på vår sajt? Det kan vara relevant för produkter vi säljer, vilken målgrupp vi har. Unga, äldre, emellan. Hur beter sig de? Hur beter sig olika åldersgrupper? Det här är också spännande och relevant. Mer för vissa sidor än andra. Man får hitta sitt applikationsområde här. Och sen som webbutvecklare och webbstrateg så tycker jag att den här är helt fantastisk. Därför att det här är ett sätt, det är ett sätt att vara lite lat. För istället för att behöva sitta och tolka hur många sidor per besök och sådär, så kan man titta på den här besökarflödet och besökarkartan och se att ja, men folk kom från det landet och de gick där. Och sen tappade vi så många. Men så många gick vidare till den sidan och så många gick vidare här. Och hela vägen ut, massa nivåer. Sen kan man till och med klicka typ på den sidan och få se visualiserat, okej, var gick folk? Google highlightar det här för oss. Det här är ett underbart sätt att få reda på hur vår sida funkar. Och här kan vi sedan ta lite beslut och säga att ja, men om folk vill hitta den här sidan men sen inte gå vidare, fast vi hade tänkt att folk skulle gå vidare, då har vi misslyckats med att vara tydliga, vi har misslyckats med att göra något som vi egentligen ville. Ja, och här undrar jag ju då, hur ni gör detta? Tänker man då ut vad man har misslyckats med? Det måste du, hur man vet vad man har misslyckats med kommer ifrån vad man satte för mål från början. Gör du en sida där målet är att få folk att klicka på en köpknapp, klickar de inte på köpknappen så har du misslyckats. Du måste definiera ett mål själv. Det här vill jag att någon ska göra. Ja. Men det jag fastnar på är, jag har ju ingen aning om varför han inte klickar. Så hur ska jag kunna fixa det? Det blir någon slags den yrkesanalysen man får göra. Som antingen webbstrateg, webbutvecklare eller liksom kunnig att fundera över. Okej, vad är det på den här sidan som gör? Så. Kanske köra med AB-tester. AB-tester är ju ett ypperligt sätt att förlänga statistik. Där man kan se om den här funkar bättre än den på ett väldigt direkt sätt. Huvudsaken där är att inte ändra för mycket samtidigt. Och inte bara ändra för mycket samtidigt, utan bara ändra en sak samtidigt. Så fort man går in i fällan att ja, men jag testar det och det samtidigt, och så blev det en förbättring. Då måste man ställa sig frågan, vad av de ändringarna jag gjorde ledde till förbättringen?
Så ändra alltid bara en sak i sänden och sen kolla statistiken och funkar det. Det tar inte så lång tid och det är det som är det bästa med det här, att det går så snabbt. Det går så snabbt att iterera fram. Tidigare var man tvungen att göra långa periodvisa mätningar, analysera resultatet och 2 månader efter man har börjat mätningen så har man svaret och då kan man utvärdera. Här kan vi göra en förändring och nästa dag se om vi får något resultat. Eller nästa vecka, beroende lite på hur mycket besökare vi har och hur mycket data vi måste hämta in och hur lång tid det tar för oss att hämta in det. Så återigen är det kombinationen som är viktig. Det är viktigt att se till alla de här delarna och skapa oss den här helhetsbilden. För utan den här helhetsbilden så har vi visserligen gått in i Google Analytics, så vi har tittat ett steg närmare. Vi har inte bara varit på första sidan utan vi har gått lite djupare, men vi har ändå missat hela poängen. För hela poängen är att vi med all den här datan sammanlagt och genom att titta på vår egen sajt kan uttala oss och säga någonting om hur bra det går. För att bli lite konkret i det här mer abstrakta statistiska tankesättet som egentligen är nyckeln till att göra statistik bra, så kan man ta med sig det här som heter målspårning. Vi kan definiera ett mål. Om man driver en e-handel så blir det här extra relevant och extra viktigt. Vi kan säga att vi har ett mål att en person ska fylla i ett formulär. Det här kan vara det absolut lättaste och enklaste exemplet. Vi vill att folk ska fylla i ett formulär och då hamnar de på en taxsida. Vi definierar den här taxsidan som ett mål. Och då kan vi se hur många kommer dit. Hur många av dem som började på vår sida började fylla i formuläret och kom sen till taxsidan? Det är ju intressant, för där kan vi uttala oss om hur krångligt var formuläret. Har vi gjort det på ett bra sätt? Om målet är att så många som möjligt ska fylla i det och få göra det, så måste vi fundera på vad det var som vi inte gjorde rätt. Det kan till exempel se ut så här. Av alla som kom in så kom bara 30% igenom hela processen. Det säger någonting om att den här processen kanske inte var så bra utförd som vi ville att den skulle vara. Och i det så kan vi också sen titta på, det här är det som gör det ännu bättre och möjligt. Det är att vi får antalet besökare, vi får besökslängden, sida per besök, vi får bounce rate på alla de som gick igenom vår målprocess, eller vår måltratt som man kallar det. Och då kan vi se hur funkade den besökaren på hela sajten innan den gick och medan den gick igenom vår process. Och snart vet vi att det kanske är skillnad på en besökare som kommer igenom hela, men som eller som bara kommer igenom halva, och hur den funkar på resten av sajten. Och snart vet vi, genom lite tänkande och exemplifierande från vår egen sida, hur den här personen i någon mån funkar. Och då kanske vi till och med kan se att den besökaren som inte fyllde i kanske inte ens tillhörde vår målgrupp. Sånt kan vi börja fundera fram utifrån den här datan. Och sen kommer vi oundvikligen till det här med sociala medier. Jippi, eller hur? För att det är en sak att spåra sajt för sajt och en sajt till en annan sajt. Men genom mätning och analys så kan vi också säga i det här fallet hur bra det går på våra sociala kanaler. Skriver vi bra Twitter-uppdateringar? Är våra Facebook-inlägg av kvalitet? Vill folk läsa det? Det ägnas väldigt mycket tankekraft åt att fundera kring: gör jag rätt Facebook-uppdateringar? Funkar det jag lägger ut? Är det ena bättre än det andra? Och så tittar man på någon slags branschskriverier och bloggar som säger att jo, men det är bättre att skrivas på det sättet än det sättet. Och det kanske gäller generellt. Men varför ägna sig åt det där generella när man på några veckor egentligen kan hämta in förstahandsdata och få reda på så här funkar det för mig på ett väldigt lätt sätt? På Facebook har vi Facebook Insights. Alla Facebook-sidor har Facebook Insights. Det här ger dag för dag ännu mer data, för de utvecklar det här löpande. Det här är någon slags Google Analytics för Facebook. Och genom att titta här på hur vad en så att säga, inlägg på Facebook, vilka de når och så vidare, så kan man även där börja ta beslut. Ja, men det stämmer ju att när jag lägger ut en bild så blir det lite bättre än status eller en länk. Och när jag skriver på det här sättet, vi vet i för sig att Facebooks algoritmer värderar saker olika. Men sen exakt hur det här funkar för vårt företag och vår sida blir ju väldigt intressant. Om jag lägger ut en länk, funkar det för mig? Om jag skriver på ett visst sätt, funkar det för mig?
okej, det kanske funkar för någon annan. Då testar jag hur det funkar för mig och utvärderar från min egen statistik. Ja, det funkar, eller nej, det funkar inte. Det är onödigt att inte göra det, för det finns så lättillgängligt. Och genom att göra det här i en månad så vet vi plötsligt massa om våra Facebook-likes fungerar och hur kanske våra Twitter-följare, för vi kan använda Google Analytics någon mån för att spåra hur det går på Twitter också. Bara på en månad så vet vi extremt mycket mer om våra, så att säga, kunder eller vår målgrupp, så att vi kan börja skriva bättre innehåll för dem. Då behöver vi inte sitta där i möten och fundera på, funkar det bättre än så, ska vi testa det eller det? Bara på så kort tid som en månad, några veckor, så kan vi istället luta oss tillbaka och säga, ja, det här funkar eller det här funkar inte. Och det är ju väldigt mycket bättre. En annan viktig grej att ta med sig när man gör kampanjer på nätet framförallt, det är möjligheten till kampanj-URL, kampanjlänkar. Därför att lägger vi ut en massa saker på Facebook, då kan vi för sig se från trafikkällan, referral, att det var från Facebook eller Twitter eller en annan sajt som de har. Men om vi lägger ut 5 inlägg på en vecka på Twitter, hur vet vi då vilket inlägg det var som stod för den här trafiken? Gör vi regelbundna och framförallt olika annonser på olika sidor, hur vet vi vilken annons det var som var bra och vilken som var mindre bra? Kör vi en annonskampanj på exempel Aftonbladet eller Expressen, hur vet vi om det var den som hade det uttryckssättet, den som var gjord i Flash, antagligen inte så bra, eller den som var gjord i det ena och det andra sättet, hur vet vi vilken av dem det var som lockade folk? Som copywriter skulle man bli väldigt glad av det här. För man kan till exempel testa, men den här rubriken funkar och det gjorde inte den här. Men det kan man inte om man inte på något specifikt sätt mäter vilken kampanj det var som folk kom in till sajten. Google har ett lätt verktyg för att skapa de här länkarna. Googla på Google Analytics Campaign URL eller motsvarande, så dyker det här i ett formulär. Man skriver in den länken som man vill spåra och sen får man hjälp med att skriva in deras taggar. Man skriver vad det är för typ av kampanj, man skriver vad det är för medium och var man lägger länken. Det är bara ett sätt att fylla i så pass mycket data så att man sen kan göra ett urval bland det här. Så man behöver inte kunna massa krångliga saker, man behöver kunna googla det här begreppet och sen bokmärka den här sidan och sen är man liksom good to go. Så det gäller bara att komma ihåg och använda det också. Så till sist så handlar det om det här med beslutsmöjligheten. Och vi har varit inne på det här flera gånger. Vad kan man göra med den här typen av data? Jo, man kan ta ofantligt mycket bättre beslut än vad man kunde göra. Beslut som vi annars tar på magkänsla och som man i vissa branscher och vissa medier måste ta på magkänsla, kan vi nu istället ta och säga stött på data att så här är det, så här funkar det inte. Vem skulle inte istället för att behöva gissa sig till direkt kunna säga men det är faktiskt så här. Vi kan göra löpande förbättringar. Vi behöver inte vänta. Vi kan genom att se en dag så här funkar det, nästa dag veta, göra en förbättring och se att det blir bättre eller det blir sämre. Och sen kan vi snabbt, det här lånar vi lite från utvecklingsvärlden, Scrum-metodologi. Att sakta men säkert, med snabba iterationer som man kallar det, snabbt förbättra. Istället för att låta det gå ett tag och sen göra något stort. Snabba iterationer gör att vi kan komma snabbare och längre på kortare tid. För att vi kan se hur det här påverkar direkt. Löpande förbättringar ger ett bättre resultat. Just därför. Så med allt detta i bagaget, så återigen, sitter man på sin egen blogg och undrar, funkar det jag skriver? Så kan man använda detta för det. Har man en e-handel och vill sälja mer produkter, så kan man använda de här verktygen för det också. Sitter man som vd för ett större företag eller mindre företag och funderar på, gör vi något bra? Så kan man använda det för det. Vilken hatt man än har på sig, så funkar det. Så med det så sammanfattar vi med det här att det är viktigt. Gör det, börja göra det. Dagens tips får väl ändå bli, lånat från en som inte är här, Susanne Nilsson i Malmö, Infomaster. Hon tipsade mig om att ha första måndagen i varje månad som en analytics-måndag. Så att så går igenom sin statistik för den gångna månaden. Det tycker jag lät jättebra, så jag själv brukar glömma det. Så det är tipset för att komma igång med det. Gör det till en regelbunden vana och börja med det. Tack!
Det är ganska stort.